Det har förmodligen inte undgått någon att Sverigedemokraten Julia Kronlid valt att ge stolliga vanföreställningar ett ansikte. I en intervju har hon till exempel sagt att människor inte kommer från aporna och att evolutionsteorin är en teori bland andra. Och snarare att hon tror att vi är skapade. Vi kan alltså lugnt konstatera att Julia Kronlid framgångsrikt lyckas isolera sig från minimal kunskap och är helt åt skogen ute och cyklar i frågor som vanliga människor avhandlade i grundskolan. Så med all rätta har Julia Kronlid blivit hårt kritiserad för det här. Jag finner det lite lustigt att hon skriver på sin Facebook att det enda hon har sagt är att hon inte personligen köper hela evolutionsteorin om livets uppkomst till 100%, vilket man får hoppas eftersom teorin syftar till att förklara livets mångfald. Ännu mer intressant är att hon även skriver att hon vill att skolan ska nämna att det finns forskare som inte heller köper detta. Om vi påstår inför skoleleverna att det finns forskare med relevant kompetens som inte accepterar evolutionsteorin som förklaring till livets mångfald, så ljuger vi för eleverna. Jag har väldigt lätt att se att Julia Kronlid tycker att det är skitbra att man bedrar skolbarnen, eftersom det skulle resultera i fler potentiella vänner till henne som inte heller vet vad som är vad. Och så kommer det. IT-konsulten Per Johansson rycker ut till försvar. Man får väl inte säga att dumma åsikter är dumma heller. I lördag skriver Per Johansson på Nyheter 24 att kreationism har kallats för trams och att skapelsehypotesen har påståtts vara vansinnig. Ja du Per Johansson, verkligheten är en otäck plats. Jag själv tror inte på sexteorin och jag är helt övertygad om att storken kommer med barn. Och sitter själv och funderar på hur jag ska få in den informationen på grundskolans agenda. Jag är dessutom plattfot och tänker därför påstå att den som ifrågasätter storkteorins korrekthet hatar plattfota. Nej, bäste IT-konsult Per Johansson, det går alldeles utmärkt att ha en religiös livsåskådning utan att dela dina tramsiga föreställningar. Det snällaste man kan säga är att de är felaktiga.